Håll on fire, Mike! Hej allihopa, välkomna till Fire Mike testar. Idag tänkte jag faktiskt testa den här som ni ser bakom mig. En dumlestång. Jag har inte sett dem innan så jag tänkte jag måste testa dem här. För dumle vet man de här små kolorna där som är jävligt goda. Men i sån här stick. Vi får se. Om man bara river upp dem, ja, det gör man. Den trodde jag. Den var segare än jag var. Ja, men. Ha! Jag trodde det skulle vara lätt. Där kom den. Det är jag som är svag väl. Ah. If it too strong, I too weak. Ja, men detta är faktiskt löjligt. Ska jag bli besegrad av en dumlestång? Nej, detta var faktiskt komiskt. Så. Så ser han ut. Det är antingen en sån med fyllning inuti och så en stång. Den doftar jävligt gott. Mm. Vi får se. Den smakar inte riktigt som dumlekolan. Det är nog chokladen som fattas. Men rätt söt är den. Lite för söt för mig tycker jag. Det är nästan man känner sockerlagen. De kunde dra ner lite på det. Så det är smärta att säga det, men jag tror inte den får mer än 7 poäng eller 10 möjliga. Tack vare de här sötman. Det var i munnen. Så dumlestång 7 av 10. Ha det riktigt gött, så ses vi i nästa video. Tjingeling.